Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen redogörde vi för hur många vittnen som på olika ställen och vid olika tidpunkter som kunde koppla Craig Williamson till Stockholm, konferensen veckan innan, under mordnatten och även resandes från Stockholm dagen efter mordet. Men framför allt har vi åklagaren Danielssons bekräftelse på att Craig var i Stockholm på mordnatten vid tiden för mordet. Något som Danielsson mycket avslöjande backade ifrån sedan. Precis som åklagare gjort många gånger tidigare när det gäller verkliga och viktiga uppgifter kring Palmemordet. Ni minns säkert Almgrens pinsamma bortförklaringar i programmen med Borgnäs och kompani. Vi lyfte även fram hur pinsamma förhören var, som Danielsson och Ölvebro kom hem med, när de ber om ursäkt för att ha ställt granskande frågor till Craig, och helt enkelt bara accepterat Craig nekande svar på frågor om IPA-övernattningar, eller om Craig inte varit i Sverige vid tiden för mordet. I denna del ska vi även gå vidare till att försöka förstå hur Palmeskenutredningen hanterade Dekokbomben nere i Sydafrika. Som ni säkert minns var inte Ölvebro eller Danielsson så intresserade av Boris Erssons uppgifter när han lämnade in dem redan 1994. Ingenting gjordes åt Boris otroligt viktiga och korrekta uppgifter förrän något som Palmeskenutredningen absolut inte hade tagit höjd för och hade planerat att bara strunta i när bomben briserade den 26 september 1996 klockan 11:17. Vi läser i Expressen från den 6 oktober 96. Klockan är 11:17, torsdagen den 26 september. Ien Dong Kok berättar om 4 ANC-aktivister. Inför domstolen säger han plötsligt, de fick samma död som Olof Palme. I samma sekund är Sydafrikaspåret hett igen, Ien Dong Kok 47, ser ut som en bankhamrer. Men det är mord som är hans yrke. Han var chef för Vlakplas, apartheidregimens dödspatruller, och stolt över att kamraterna gav honom namnet Ondskan själv. Blodig karriär. Dong Kok har en lång och blodig agentkarriär bakom sig. Det är därför han sitter i säkerhetssalen. 6 mord, terrorattacker, mordbrand, kidnappningar, fälld på 89 punkter i lägre rätt. Skuldfrågan är avgjord, men straffet inte utmätt. Ien Dong Kok kan dömas till hundratals år i fängelse. Han har hustru och 2 barn. De packade väskorna och flydde till Europa dagen efter att Ien Dong Kok gripits. Hans enda chans att få leva med familjen igen är att sanningskommissionen ger honom nåd.
Sanningskommissionen, ledd av förre ärkebiskopen och nobelpristagaren Desmond Tutu, har makt att upphäva straff som domstolar utdömt. Villkoret är att brotten begicks med politiska motiv under de mörka åren. Därför berättar ondskan själv. Han förråder männen han lovat trohet under Vlakplas motto döden hellre än vanära. Han avslöjar de mörkaste hemligheter utförda av den vita regim han svurit lydnad. Före presidenten F.W. de Klerk och företrädaren P.W. Botha och deras regeringar visste vad vi gjorde. De gav order. Vi utförde deras blodiga order. Det här är mycket viktigt i sammanhanget. De Kock har alltså ingenting att förlora på att nämna vad som hände med Olof Palme. Han kommer redan få hundratals år i fängelse. Det är därför som det bara blir i förbifarten. Det är just det som blir så trovärdigt. Han har ingenting att förlora på det. Nu vet vi att han senare fick 212 års fängelse, vilket stämmer med uppgiften från Expressen redan i början av oktober. Vi fortsätter läsa i Expressen från den 6 oktober 96, som har en 10 dagars sammanfattning av vad som händer under de inledande dagarna efter att DKK-bomben briserade i Sydafrika. Torsdag 26 september. Klockan var 11:17 torsdagen den 26 september i Högsta domstolen i Pretoria. Domaren Van der Merwe, advokaterna och åklagaren hade just kommit tillbaka från tepaus då den före statsterroristen Ian de Kock levererade bomben. De fick samma död som Olof Palme. Han visste vem som mördade Olof Palme. Avslöjandet kom liksom i förbifarten. De Kock frågades ut om 4 ANC-aktivister som hans dödspatruller likviderat. De fick samma död som Olof Palme, sa han. Han fortsatte och nämnde namn. Det var den sydafrikanske superspionen Craig Williamson, 49, som organiserade mordet. Ian de Kock är en killer, samvetslöst avskum sett med andra ögon än rasisternas. Nu berättade han plötsligt, och utan att ens åklagaren Anton Ackerman hade frågat. Stackars Anton Ackerman hann inte ens ställa några följdfrågor. Och sedan gick allt snabbt. Klockan 14:20 skickade nyhetsbyrån AFP ut ett telegram med rubriken Brådskande, apartheidstyrkor delaktiga i mordet på Sveriges statsminister. 10 minuter senare kom tidningarnas telegrambyrå i Sverige med Brådskande, Sydafrikas säkerhetspolis inblandad i mordet på Palme. Över hela världen spreds nyheten att Craig Williamson namngetts som hjärnan bakom skotten på Sveavägen. Craig Williamson, superspionen, fanns i Angola. Han är affärsman numera. Han trivs som fisken i vimlet av smugglare, äventyrare, agenter och lycksökare som försöker tjäna förmögenheter i Afrikas kanske rikaste land nu när inbördeskriget tagit en paus. Williamson gick inte att nå för en kommentar. En talesman för ANC krävde att Ian de Kocks utpekande skulle utredas i botten och i Stockholm förklarade Palmeåklagaren Jan Danielsson. Det kan bli aktuellt att en eller flera personer reser till Sydafrika för att vara med under förhören. Fredag 27 september. Expressen avslöjar att Säpo har uppgifter om att superspionen Craig Williamson var i Stockholm den 21 februari 1986. En vecka före mordet. Enligt tips fanns den dagen sydafrikanska agenter i publiken i Folkets hus, när Olof Palme höll sitt sista tal om apartheid. Att han befann sig i Sverige kan jag bekräfta. Det vet vi att han gjorde, slår Palmeåklagaren Jan Danielsson fast i TV4s nyheterna. Craig Williamson själv är kvar i Angola och låter sig bara intervjuas av internationella nyhetsbyråer och Expressen. Jag förnekade all inblandning när de här anklagelserna dök upp för första gången 1989 och jag förnekar dem idag igen. Samtidigt fortsätter förhören med Ian de Kock i Pretoria och åklagaren får honom att säga: Jag har förstahandsinformation om att Craig Williamson planerade och utförde mordet.
Parlamentsledamoten Philip Powell berättade det för mig. Philip Powell är Inkatha-senator, själv tidigare agent inom säkerhetstjänsten och en man som har inte till övers för Olof Palme, som öppet stödde Inkathas dödsfiender i ANC. Jag har inte gett honom några informationer om mordet på Olof Palme, dementerar Powell på kvällen. Olof Palmes död var en tragedi inte bara för Sverige utan för hela världen. Men det är för tidigt att säga något om anklagelserna, säger president Nelson Mandela. Lördag 28 september. Dirk Coetz, 51, även han före detta chef för mordkommandona, går ut offentligt. Jag vet att Craig Williamson och hans agenter planerade och utförde mordet på Palme, sa Coetz. Dirk Coetz grundar sina uppgifter på 2 källor, Ryan Stander och Peter Castleton, båda före detta agenter som först jobbat med Coetz och därefter åt Craig Williamson, då han skötte avdelning C inom den hemliga underrättelsetjänsten. Specialiteten inom avdelning C är smutsiga affärer utomlands. Nu blir Eugene de Koks avslöjanden mer trovärdiga. Coetz har en oerhörd trovärdighet i det nya Sydafrika. Coetz grundade dödskommandornas bas Vlakplaas, han trimmade dödskommandorna, han var regimens lejde mördare nummer 1. Men han hoppade av, långt innan ANC kom till makten och det blev politiskt bekvämt att komma med avslöjanden. Coetz är nu medlem i ANC. Den förre översten tog Expressen till Daisy Farm samma kväll, gömstället som ersatte Vlakplaas sen Coetz avslöjat det. Coetz sa att Palmemordet planerades där. Den nu fallfärdiga bondgården som varit Craig Williamsons högkvarter, tortyrkammare och fängelse till för 3 år sedan användes alltid då aktioner utomlands planerades. Coetz och Williamson hatar varandra, det framgår tydligt för dem som träffat båda. Nu ska Coetz ställas inför rätta. Han har erkänt att han är skyldig till mord, avrättningen av advokaten, ANC-medlemmen och apartheidmotståndaren Griffith Mexengo 1985. Söndag 29 september. Nu kommer nya uppgifter om Sydafrikaspåret från alla håll. Expressen avslöjar att 2 polismän säger sig ha sett Craig Williamson i Stockholm under mordkvällen, eventuellt bodde han i ett gästhus för den internationella polisföreningen. Och efter Dirk Coetz pekar Ryan Stander, 52, som jobbat med Craig Williamson, ut mördaren. Det var Anthony White som höll i vapnet, påstår Stander. White är en hitman, en agent som mördar på beställning, tränad i förbandet Silver Scouts, som slogs för Rhodesias rasistiska regim innan landet blev Zimbabwe. Selous Scouts var hänsynslösa. Historierna om BT:s uppdrag är oändliga och de finns dokumenterade i böcker av Peter Steff. En charmig man, en kille som jag dricker en öl med på puben, säger författaren. Anthony White själv säger inget om anklagelserna från Ryan Stander. Han är på en farm, 2 mil utanför Harare i Zimbabwe. En annan av agenterna ur skuggorna, Peter Castleton, 52, en före detta brittisk pilot, som för länge sedan dragit sig tillbaka och lever ett liv på Johannesburgs barer. Även han anklagar Craig Williamson för att ligga bakom Palmemordet. Castleton säger dock att mördaren är en europé som nu lever i Turkiet. Kanske talar han om Bertil Vedin, en 56-årig före detta FN-soldat och officer vid armestaben, som är känd för sina högerextrema åsikter och flyttade till den turkisk-kontrollerade delen av Cypern och sedan lät sig värvas som agent AC Craig Williamson. Bertil Vedin misstänktes bland annat för inbrott i ANC:s lokaler i London 1982, men frikändes. Palmehatare, jo. Men så extrem vet jag inte, säger Bertil Vedin. I Stockholm kniper Palmegruppen tätt. Varken Hans Ölvebro eller hans ställföreträdare Lars Jonsson ger intervjuer. Det är kanske inte så konstigt. Ölvebro vet nämligen ingenting om utvecklingen i Sydafrikaspåret på grund av fjällsemester i Storlien, där det inte går att nå honom. Först på tåget hem, då han får en Expressen av konduktören, får spaningsledaren i det olösta statsministermordet information
via tidningen. Journalisten Boris Ersson, Luleå, vet desto mer. Han åkte för 2 år sedan omkring i Sydafrika och samlade på sig material om säkerhetstjänsten och skrev därefter en 20-sidig rapport med namn och detaljer om attentatet mot Palme. Det gav han till S-ministern Pierre Schori och justitieminister Laila Freivalds, skrev ett brev till Sydafrikas justitieminister. Men Palmegruppen gjorde inget. Inte tillräckligt mycket i alla fall, tycker Boris Ersson, som själv fick stöta på polisen. Nu, däremot, är det många som hör av sig. Media jagar filmaren för att få veta vad som egentligen finns inspelat på hans band. Craig Williamson-intervjun har sänds i tv. Men vad finns det mer? Vad står det i rapporten som polisen haft? Vi stoppar lite där, i vad som sker under dessa 10 dagar. Det viktiga här är att verkligen förstå vad som händer de första dagarna efter att bomben släppts den 26 september. Som ni nu förstår så är uppgifterna om vilka som ligger bakom dådet kända sedan flera år tillbaka. Det var först 1994 som Boris fick informationen när han besökte Sydafrika i sitt dokumentärfilmande. Ni vet redan att beläggen för att Anthony White höll i vapnet finns bland de dokument som Ryan Stander har, eftersom han har dokument över hur mycket pengar som White fick för mordet och vilket konto pengarna har betalats till. Det är hårda fakta. Det finns alltså inga möjligheter att de Kock inte visste vem skytten var, men som tidigare lyfts fram, det var bara en mycket kort insats av White på Sveavägen. Det var Craig som i flera månader planerade att komma nära en oanandes Olof Palme genom att gå via parets vänner på Kreta. Självklart är det Craig som då nämns i förbifarten av de Kock. Han säger ju till och med att Craig var den som organiserade mordet, inte att Craig var skytten eller mördaren. För att verkligen hänga med i Palmeskenutredningsturerna så tar vi det här när det gäller att Anthony White har pekats ut som skytten. För när Palmeåklagaren säger att de inte har bråttom att bege sig till Sydafrika, trots att Boris tryckt på Palmeskenutredningen tidigare år om att Ryan Stander befinner sig i stor fara, så måste vi bara gå igenom vad en viss, före detta polis, Tommy Lindström tycker och gör. Vi börjar med Tommys uttalande om Anthony White i Expressen 1 oktober 96. Rubriken lyder: är det samma person? Bilden till höger visar fantombilden av Olof Palmes mördare. Bilden till vänster togs av Expressen igår kväll och visar den utpekade mördaren Anthony White. De är nästan på pricken lika. Om jag hade lett utredningen hade svensk polis åkt till Sydafrika direkt, säger förre chefen för Rikskriminalen Tommy Lindström. Anthony White är kusligt lik fantombilden av Olof Palmes mördare. Det är inte alls otänkbart att han är mördaren, säger Tommy Lindström till Expressen. Fantombilden framställdes med hjälp av tecknerskan, en idag 32-årig kvinna som mötte mördaren när han flydde från mordplatsen. Expressen träffade henne i Stockholm igår kväll. Jag vill inte säga något förrän jag har träffat polisen på nytt, förklarade hon. Hon är rädd för repressalier och har aldrig framträtt med namn. Det här är jobbigt. Jag vill inte veta någonting just nu om den här mannen. Först ska jag tala med polisen. När mordet begicks februari 1986 var kvinnan bara 22 år, men redan en erkänt skicklig porträttecknare. Hon blev då polisens viktigaste vittne. Kvinnan mötte en springande man på smala gränd på väg mot Snickarbacken bara några minuter efter dödsskotten på Sveavägen. Precis när tecknerskan och mannen möttes stannade han upp. Han tittade på henne i några sekunder och sprang flåsande vidare. Trots att mötet var kort fick kvinnan en bra uppfattning om mannens utseende. Med hjälp av hennes detaljerade uppgifter och tyska experter arbetades fantombilden fram. Den 6 mars 1986 var arbetet klart och bilden av mördaren visades. Förre chefen för Rikskriminalen, Tommy Lindström, var då mycket aktiv i spaningsarbetet. Bilderna stämmer.
I 3 dagar hade han själv förhört Lisbeth Palme. Jag fick en klar bild av hur hon uppfattade mördaren. Och Lisbeths bild stämmer väl överens med både fantombilden och bilderna som nu publiceras på Anthony White. Jag gick igenom förhören nyligen, berättar han för Expressen. Likheten mellan White och fantombilden är oerhört tydlig. Ansiktsdragen är nästan på pricken lika. Tommy Lindström tycker att Sydafrikaspåret är högintressant i utredningen och att svenska poliser omedelbart borde åka till Sydafrika för att kontrollera uppgifterna. Men åklagaren Jan Danielsson har sagt att man ska vänta på rättshjälp. Man behöver inte alls ha rättshjälp. Under min tid som chef skickade jag folk över hela världen med anledning av just Palmemordet, menar Tommy Lindström. Jag var vid ett tillfälle själv i London och höll förhör. Han fortsätter. Uppgifterna är ju oerhört intressanta och naturligtvis måste svensk polis gå till botten med det här så snabbt som möjligt. Om jag hade lett den här utredningen hade polis åkt till Sydafrika direkt. Åk direkt. Tommy Lindström säger också att en anledning till att uppgifterna från Sydafrika inte tagits på allvar kan vara att flera poliser låst fast sig vid Christer Pettersson. Men det ska absolut inte spela någon roll. Ett sånt här tips måste man förstås börja jobba med omedelbart. Enligt Tommy Lindström finns det flera intressanta aspekter på Sydafrikaspåret. Vid tiden för mordet betalade Sverige ut stora summor biståndspengar till Sydafrika. Craig Williamson satt då som spindeln i nätet och hade kontroll över alltihop. Har utbetalningarna gjorts på rätt sätt? Ändrades rutinerna vid något tillfälle? Hade Williamson anledning att bli förbannad på Sverige och Palme på grund av det? Tommy Lindström fortsätter. Det är ganska intressant att de här uppgifterna kommer just nu. De här agenterna står ju själva inför rätta, anklagade för allvarliga brott. De riskerar mycket långa fängelsestraff. De har ingen anledning att ljuga. Om någon kan beslås med lögn så slår det ju tillbaka mot honom, konstaterar Tommy Lindström. Som ni kommer ihåg så togs verkligen fantombilden fram för att locka in vittnen till Palmeskenutredningen på guldfat för att tystas ner och tas om hand. Det är alltså Anthony White som är den personen som tecknerskan såg vid smala gränd. Det som verkligen avslöjar att det var det tidiga motivet till att denna bild togs fram var att efterföljande åklagare och poliser självklart dömde ut detta som ett tidigt misstag. Kom ihåg att personal och maskin skeppades bara veckan efter till Palmeskenutredningen från NATO-högkvarteret i Wiesbaden, trots att en likadan maskin fanns tillgänglig i Norge. Det här är mycket intressant. Tommy Lindström tycker alltså att bilden är mycket lik Anthony White. Tommy tycker att uppgifter om Sydafrika är mycket intressanta. Tommy hittar även motivbilder om att Craig, när han avslöjades att ha infiltrerat IUF och inte längre hade kontroll på var pengarna hamnade nere i Sydafrika. Att Craig verkligen hade motiv till att fortsätta att stoppa pengaflödet till apartheidmotståndet i Sydafrika som han själv varit delaktig i att kontrollera tidigare. Är det då så himla svårt att dra en rimlig slutsats att det var bättre att stoppa själva källan, alltså Olof Palme? Speciellt som Olof uppmanade världen att bojkotta regimen. Men det är även intressant hur Tommy själv hoppar på Palmeutredningen och ifrågasätter varför de inte åker ner och utreder. Det verkar inte alls ha varit problem när han själv hade de befogenheterna. Här kan man verkligen fråga sig om hur insatt Tommy var i den tidiga mörkläggningen kring mordet. Vad var motivet från hans sida, i så fall att pusha Palmeskenutredningen till att åka? Frågan är om det inte var denna tidiga kommentar från honom som gjorde att Palmeskenutredningen tog honom i örat, involverade honom själv i bakgrunden, vilket sedan ledde till att det var just han som sedan tog sig ner till Sydafrika. Innan Palmeskenutredningen gjorde det, fick Tommy helt enkelt sona för denna artikel.
Eller en möjlighet att komma in i värmen igen. Vi läser nämligen i Expressen 4 dagar senare vad som hände när Lindström i alla fall åkte ner och tog sig in till Dom Cock via falska uppgifter. Rubriken är Bluff à la Lindström. Förre chefen för Rikskriminalpolisen Tommy Lindström bluffade sig in till den sydafrikanske spionchefen Irene Dom Cocks fängelsecell i Pretoria. Expressen kan idag avslöja att privatspanaren Lindström, som fick sparken från polisen efter att han dömts för grovt bedrägeri, tog sig fram med hjälp av visitkort från Rikspolisstyrelsen. Inför Dom Cocks advokater påstod Lindström att han fortfarande har en central roll i mordutredningen. Korttricket förde honom till de Cock. I onsdags fick Irene Dom Cocks advokat Schalk-Hugo ett telefonsamtal från, som han trodde, chefen för Sveriges kriminalpolis. Men i andra änden av linjen talade Tommy Lindström, som förra året sparkades från Rikskriminalen när han dömdes för grovt bedrägeri. Lindström förklarade att han kommit till Sydafrika för att förhöra Irene Dom Cock om Palmemordet. Kunde Hugo hjälpa till med ett litet sammanträffande? En smula underligt. Hugo tyckte först att det var en smula underligt att kommissarien vände sig till honom och inte åklagaren. Men sen tänkte han inte mer på den saken. Han diskuterade Lindströms begäran med 2 kollegor som också försvarar Dom Cock. De kom fram till att de naturligtvis måste hjälpa det svenska rättsväsendet så gott de kunde. Strax stod en flintskallig man med valrostmustasch på den gänglige Hugos kontor, som är belamrat med utredningspärmar. Hugo ville inte vara oartig och verka misstänksam, men han undrade ändå om Lindström kanske kunde visa någon legitimation eller liknande. Tommy Lindström tog fram ett av sina gamla visitkort från tiden på Rikskriminalen. Rikspolisstyrelsen, Swedish National Police Board, Tommy Lindström, Commissioner Operations, National Criminal Investigation Service. Schalk-Hugo räckte fram handen för att ta emot kortet, men Lindström hejdade sig plötsligt. Han fiskade upp en penna och skrev X framför kommissioner, kommissarie. Så ni är inte polis längre, undrade Hugo. Nej, svarade Lindström. Jag lämnade polisen för att jag vill tjäna mer pengar. Numera är jag affärsman. Men jag är fortfarande inblandad i Palmeutredningen. Han berättade inte att han fått sparken från polisen. Jag har förhört Lisbeth Palme i sammanlagt 14 timmar, förklarade han. Tonade ner X. Under samtalet tonade det där med att Lindström var ex-kommissarie bort. Han var uppenbarligen, trodde Hugo, centralgestalten i Palmeutredningen. Lindström pratade vitt och brett om utredningen och förklarade bland annat att det är uteslutet att Bertil Wedin på Cypern är mördaren. Nu var han i Pretoria för att bedöma Sydafrikaspåret. Han gjorde detta, berättade han, icke bara för att den svenska nationen, utan även för den sörjande änkan Lisbeths skull. Han ömkade henne innerligt. Så får de tillsammans till statsfängelset Pretoria. Tommy Lindström hade 2 journalister från en svensk tidning, Aftonbladet, med sig, men det förvånade inte Schalk-Hugo. Sedan en vecka tillbaka svärmade det av svenska journalister i Pretoria. Får inte träffa journalister. För den sydafrikanska advokaten var journalisterna inget problem. Han tänkte nämligen inte prata med dem. Han pratade inte med några journalister. Det sydafrikanska rättsväsendet är strängt på den punkten. Under pågående förhandling får advokaten inte ge några kommentarer eller diskutera målet med utomstående. Bryter han mot den regeln kan han tvingas lämna processen för att ha visat förakt mot domstolen. Hugos klient, Dom Cock, tillåts heller inte träffa några journalister under pågående process. De här 2 journalisterna var ganska påstridiga. De ville till och med följa med in i fängelset. Hugo förklarade att det var uteslutet. De ville intervjua advokaten. Omöjligt, svarade Hugo. De ville ta hans bild. Hugo avböjde. Han berättade allt. Han gick in i fängelset med den svenske ex-kommissarien.
De mötte Don Kock, som i flera dagar sagt att han stod till den svenska polisens förfogande. Han berättade gärna vad han visste om Palmemordet. Tyvärr var det inte så mycket. Han kunde inte tillägga mycket mer än vad han redan sagt i domstolen. Att han hört Philip Power berätta att Craig Williamson bolag Longreach arrangerade mordet. Dock visste Don Kock inte vilka som var inblandade, eller vem som sköt den dödande kulan. Lindström antecknade. När han och Hugo, efter en timme, lämnade fängelset, förklarade Lindström att han hade fått en väldigt fin kontakt med Don Kock och att de skulle fortsätta hålla kontakt. Lindström och Hugo skildes. Den sistnämnda visste inte att den falske kommissarien åkte med journalisterna till ett exklusivt hotell i förorten Sandtorn. Schalk Hugo, å andra sidan, åkte tillbaka till kontoret på den heta, hårt trafikerade Pretoriusgatan. Väl framme tänkte han att det var bäst att meddela chefsåklagaren Antoinette de Jager om det viktiga besöket. De Jager, en mjuk och mycket skärpt dam, tog emot samtalet i sitt bunkerliknande rum i Sambo Building vid Church Square. Blev mycket förvånad. Jag måste säga att jag blev mycket förvånad när jag fick veta att svensk polis redan var här och börjat höra de inblandade personerna utan att först kontakta oss på åklagarmyndigheten. Det skulle onekligen vara det normala sättet att sköta saken, säger chefsåklagaren Antoinette de Jager till Expressen. Sedan fortsatte hon sitt arbete och tänkte inte mer på saken. Chef för specialgrupp. De Jager leder den specialgrupp inom kriminalpolisen som förberedde åtalet mot spionchefen Eugene Don Kock. Ett plågsamt arbete som tagit flera år och som tvingat henne att gräva sig djupt ner i apartheidregimens blodiga lämningar. Och som, hittills, resulterat i att Don Kock befunnits skyldig till 6 politiska mord. Nästa morgon presenterade Aftonbladet sin kupp på första sidan och 4 sidor i tidningen. Fram på förmiddagen spreds nyheten även i Pretoria. My god, oh no, sa Schalk Hugo. Är detta verkligen möjligt, frågade de Jager, nästan viskande om när det står klart att den fräcke besökaren Tommy Lindström i själva verket fick sparken från polisen efter att han dömts för grovt bedrägeri. Hon började ringa runt till advokaterna för att få reda på vem kommissarie Lindström egentligen är. Hon var, på sitt återhållsamma sätt, ursinnig. Här finns det verkligen mycket uppgifter att gräva ner sig i. Greppet som Tommy Lindström tog till är väldigt avslöjande. Han ljuger om vem han är. Han påstår att han fortfarande är delaktig i utredningen. Han utger sig för att vara från svenska myndigheter, men frångår helt den vedertagna vägen. Han verkar ha ett otroligt följe från den socialdemokratiska tidningen, något som flera gånger varit fallet med Palmeskenutredningen när media redan varit på plats i samband med att viktiga saker har hänt. Den stora frågan är då, vad är motivet för Lindström? Det finns bara ett enda skäl. Det handlar om skadekontroll och att desinformera. Med tanke på Lindströms tidigare unika kompetenser och erfarenheter i att köpa tillbaka stulna saker är det inte alls långt till att dra slutsatsen att Lindström köpte Don Kocks avslöjande av vem som var skytten. Det var rimligen därför som Lindström tyckte att han hade fått en fin kontakt med ondskan själv. Kan det ha handlat om att ta hand om Don Kocks familj på ett väldigt fördelaktigt sätt? För er som har dålig koll på vem Tommy Lindström var vid denna tid rekommenderas verkligen att ta del av serien Sveriges största konstkupper på SVT. Här beskrivs verkligen Lindströms kontroversiella arbetsmetoder, där många har uppfattningen att Lindström gått över lagens gränser via sina kontakter i den undre världen. Där Lindström själv har uppfattningen att ändamålet helgar medlen och att följa lagar och regelböcker inte är så viktigt då. Bara året innan bomben briserade i Sydafrika hade inte svenska polisen så höga tankar om privatspanaren som höll polisen utanför när de fick tillbaka konsten till Moderna museet igen. Man kan verkligen fråga sig om inte Lindström via resan till Sydafrika och hans
kontroversiella arbetsmetoder, där ändamålet helgar medlen, blev öppning för att släppa in Lindström i värmen igen och förlåta det som varit. Men det spelar egentligen ingen roll. Tänk på hur säker Dirk Coetz är på vem som sköt. 2 år innan. Varför skulle då inte Don Kock ha tillgång till samma information? De var ju tidigare kollegor. Tänk på att Ryan Stander fortfarande har kontouppgifter på hur mycket Anthony White fick för avrättningen av Olof Palme. Kvittot på all desinformation i regi av Palmeskenutredningen kommer såklart sedan. Vi läser. Don Kock har inte mördarens namn. Eugene Don Kock har sagt att han kommer att avslöja namnet på Olof Palmes mördare i ett senare skede. Sanningen är dock att han inte har något namn, avslöjar en person med komplett insyn i utredningen mot honom. Detta har Don Kock medgivit under samtal i fängelset. Om Don Kock inte kan leverera ett namn, faller den viktigaste biten i Sydafrikaspåret. Kvar finns bara påståenden om att Craig Williamson arrangerade mordet, men inga konkreta belägg. Den 6-faldigt dömde mördaren och före detta säkerhetspolisen, Don Kock, hävdar dock att han haft namnet. Don Kock vidhåller också att mördaren bor i Turkiet. Men vart tog namnet vägen? Don Kock hävdar att han skrev upp mördarens namn på en papperslapp. Men när polisen grep honom i maj 1994 och beslagtog mängder av dokumentation om hans verksamhet, försvann papperslappen. Don Kock säger att han förgäves försökt erinra sig namnet. Det enda han är säker på är att det inte är Burrow Wedden eller Anthony White. Att bevisa något nu blir praktiskt taget omöjligt, säger en person med komplett insyn i utredningen mot Don Kock. Vad som återstår är att jaga fantomer. White är fel spår. En annan nyckelperson i Sydafrikaspåret, Peter Castleton, börjar också dra tillbaka tidigare tvärsäkra påståenden. Castleton har i samtal med Expressen sagt att han vet att Bertil Wedin är mördaren. Castleton och Wedin är vänner sedan de arbetade som agenter för Craig Williamson i London. När Expressen intervjuade Castleton igår var han betydligt försiktigare än tidigare. Jag säger bara att polisen är på fel spår om de jagar Anthony White. Märk väl hur allt detta förlöper. Det är alltså efter Lindströms besök hos Don Kock som lappar tappas bort, vänner börjar bli osäkra. Men flera av dessa är helt säkra på att det inte är Anthony White. Hur genomskinligt och uppenbart avslöjande är inte det när det gäller desinformation? Kom ihåg. Boris har 2 år tidigare träffat Ryan, som är livrädd för sitt liv, och varit i 2 år för att svenska myndigheter vägrar att hjälpa till. Ryan har dokument som visar hur mycket just Anthony White fick för mordet på Olof Palme. De här uppgifterna har Boris redan lämnat i sin rapport för länge sedan, det som ledde till att Ölvebro bjöd på lunch och hade ett trevligt samtal, men inte frågade något om. Så här går det till när viktig och konkret information blandas upp och sedan inte leder någonstans. Eftersom den lilla papperslappen bara har försvunnit. Vilken otur! Tror ni på allvar att Don Kock skulle ha glömt bort ett namn han skrivit på en lapp som handlar om mördaren på Sveriges statsminister? Det finns absolut ingen rimlighet i det. Det rimliga i det hela är att han nämnde Craig som hjärnan, men inte alls sant i detta sammanhang eftersom hans aktiva insats endast varade i några minuter. När sedan Lindström lovat guld och gröna skogar, eftersom han numera är affärsman, så glömmer Don Kock passande bort allting och sedan drar cirkusen igång med otroligt många olika namn som ska ha med Sydafrika att göra. Men den verkliga huvudpersonen, Ryan Stander, lyser med sin frånvaro i allt som Palmeskenutredningen tar sig för. En mycket viktig detalj, som vi kommer till framöver, kan förklara varför. Kom ihåg hela detta mönster i att desinformera. Det är nämligen samma sak som när statstelevisionen producerar något de kallar dokumentärt i en fiktiv saga med namn 30 sekunder
eller alla de andra pinsamma försöken att förändra historien, som det andra Sydafrikaspåret, agenten, ynglingen och så vidare. Förstår ni inte hur avslöjande Don Cox bomb verkligen var när den briserade den 26 september 1996? Men det allra viktigaste från denna del är att det ska förmedlas en osäkerhet i om det verkligen kommer att gå att få fram sanningen nu när papperslappen råkat ha försvunnit. Blir det inte uppenbart, även för er, när alla sydafrikaner och svenska diplomater tidigare har pekat på Craig Williamson som hela hjärnan bakom mordet, men enligt Palmeskenutredningen går det inte att komma vidare eftersom de inte vet vem som sköt. Det måste väl gå att utreda och anklaga Craig för anstiftan eller delaktighet i mordet, i vilket fall som helst. Hade de inte kunnat hålla ett ordentligt förhör med honom, utan att bara acceptera uppenbara lögner som de är väl medvetna om? Men hade det varit viktigt med vilken skytt det handlade om, i just detta fall, hade det räckt med att söka upp Rian och fått en kopia på ersättningen som Anthony White fick, så hade mordet varit löst. Men det är just där som hela denna mörkläggning avslöjar sig totalt. Välkommen till en snart 38 år gammal mörkläggning kring Palmemordet.